På väg mot Gotland njuter passagerarna på däck och snart ankommer ångfartyget Visby till Visby hamn. För de passagerare som ska vidare med tåg väntande rälsbussarna på kajen. Under tiden rälsbussarna färdas upp mot Visby station gör vi en avstickare till Snäckjärnsbaden och tittar på aktiviteterna på stranden. Snäckjärnsbaden gav då som nu möjlighet till bad och rekreation. Södergående GJ-buss från busstationen norr om järnvägsstationen passerar utanför på Söderväg. Ett persontåg från Börsvik draget av lok 12 ankommer på spår 1. Järnvägens ånglok behövde vändas ibland. Här är lok 11 som vänds på vändskivan i Visby. Lok 12 fyller på sina förråd av kol inför nya resor. Även KLRJs rälsbussar kom till Visby, vilka ses utanför rälsbussgaraget. Tåg med lok 11 avgår söderut. Busstationen på Kung Magnus väg upphörde som busstation 1960, men återgick till denna funktion när SJ lämnade den gamla järnvägsstationen i slutet på 1980-talet. Gotlands järnväg GI var den första järnvägen på Gotland, vilken invigdes 1978 med sträckan Visby-Hemse. På 1890-talet började man bygga ut järnvägen både söderut och norrut för att till slut nå Börsvik i söder 1908 och Lärbro i norr 1921. Sidobanorna till Klintehamn och Slite byggdes 1898 respektive 1902 med utgångspunkt från Roma. Banorna hette Klintehamn-Roma järnväg och Slitehamn-Roma järnväg.
Längre norrut än till Läbro kom aldrig järnvägen på Gotland. Härifrån utgick flera busslinjer, bland annat till Slite och Fårösund. I Läbro var det Henning Gardell som var stationsföreståndare. Bussen kör ombord på färjan till Fårö, som ett populärt utflyktsmål på sommaren. Från fyren har vi en fin utsikt över både land och hav. Ett tåg rullar över Bogeviken, eller Sju strömmar, draget av Slitehamn Roma, järnvägslok nummer 3 Dalhem, och samma tåg anländer en liten stund senare till Slite. Växling med Slitehamn Roma, lok 1 eller 2, samt lok 3 inför unga åskådare. Slite var ingen sexstation, utan banan fortsatte ner till hamnen där lok 1 växlar för att sedan dra ett litet vagnsätt upp för backen mot stationen. Tåg bestående av GJ Lok 2 från 1878 med äldre vagnar passerar Österport längs muren
mot Visby station. Järnvägen gick ut med ringmuren. Linjen söderut mot Roma genom en av Gotlands två vägportar, den vid Stora Vede. Roma sockerbruk skymtar mellan husen. Roma station med tåg som inkommer från olika håll. Först ett persontåg draget av ett av mellanloken, det vill säga GJ 5, 7 eller 9. Därefter ett Slitehamn Roma-tåg från Slite med lok nummer 3 Dalhem. Och till sist ett tåg från Bursvik med lok nummer 11. I Roma hette stationsföreståndaren Gösta Källgren. Tåget passerar Stava lastplats, vilken är försedd med en T-semafor. Barlingbo station. Etelhem station med inkommande rälsbusståg från Bursvik. Stånga station ser vi ett ankommande tåg från Bursvik med kreatursvagnar, draget av GJ-lok 10 eller 11. Lastning av grisar. På håll ser vi Stånga grusgrop, vilken 1956 stod som leverantör av 100 000 kubikmeter grus till bygget av Visby flygplats. Här ser vi havet mellan Fidenäs och Bursvik. Stationsföreståndare i Bursvik var Oskar Fransén. Sundre kyrka. GJ-buss till Hoburgen med den berömda gubben. Järnvägarna på Gotland använde ett upp- och nervänt koppel av hästskotyp. GJ-lok nummer 9 avgår från Bursviks station med ett tåg mot Visby. Nu har vi kommit till Klintehamn-Roma järnväg och Kaupes station mellan Hablingbo och Klintehamn. En typisk station för sydvästra Gotlands järnväg med sin veranda. Gotlands andra vägport, den vid Depps. Klintehamn-Roma järnvägsrälsbuss passerar ett banarbetslag. Klintehamns station ankommer en rälsbuss från Hablingbo.
Bussar och rälsbussar utanför verkstaden till lika rälsbussgaraget, vilket byggdes 1936. Klintehamns hamn med lok 1 med ett blandat tåg där personvagnar är från invigningen 1898. Ett blandat tåg draget av lok 4 ankommer från Roma. Bussar lämnar stationen och passerar posthuset.